Peyton. Ingenting, jag bara, du hade aldrig gått upp kvart över sju för du skulle väga åtta, vad fan är med dig? Ingenting, så bara, nej, vad fan. Någonting är skumt för Tim svarar på snap skittidigt på morgonen på en lördag och Robin svarar svintidigt. Fan, folk är taskiga. Vill man ha det med den här frågan? Si. Vill man det? Välkommen Andy. Tack. Ska du hoppa fallskärm? På en tisdag. Nu. Nice. Bra jobbat. Välkommen ner. Diplom. Applåd. En. Visa på. Nej, det är bra. Ah, mitt hår. Riktigt jävligt. Ah, mitt hår på saken. Snyggt, tack. Jag kan vara rätt här. Tack. 5, nice. Kör vi nästa. Hello darkness my old friend. Tack. Tack. Ska du bara kuska med magen snabbt? Slå mig med magen. Ja, det måste vara. Tack så mycket. Det kändes så. Ja, det var det bästa. Inte för hårt, men lagom. Du väljer själv. Okej. Okay. Tack så mycket. Ja. Du har en vacker klänning. Tack.
Du ska slå här i magen. Ja. Du ska slå här i magen. Ja. Magen. Ja. Lite hårdare. Nej, lite hårdare. Den gills. Jag slår inte på folk. Jag var där en gång när vi klädde ut en kvinna. Ja, det är kul. Ja. Men jag tycker ni har fina skor i alla fall. De här var lite extra fina. Mikko. Jag tänkte att jag hade väl funnit att jag vågade. Ha det så bra och lycka till. Tack. Ja, det är så bra lycka till under bröllopet. Tack så mycket. Ja, det är fina håret. Det är fina håret. Ha en fortsatt trevlig dag. Ja, det är sant. Ja, det var... Dagens tid. Är du avundsjuk i mina mun? Avancera! Vi har en där till vänster. Det är fem killar nu.